Till men när tattar han. Men det är då. Förras tattar han när såna till men när. Hazır çay koyun, çay içer misin? Men jag menar sen. Så vad vi är. Ser av oss bygg. Fyra bygg. Snälla, sötla. Det är extra karna. Sayırı. Su yarba. Su yarba.
Na troške se zička ne vzdejo, pa se gledam troške vlečeva se. Que me vas a algo a virar de pelear. Tú gané, tú gané. ¿No estás? Tú gané. ¿No estás? Oh.